Hej, jag heter Anders Isaksson och jag är finalist i Årets Kock. Idag ska jag tipsa om en riktigt grym grillolja för att boosta dina grönsaker. Till min grillolja behövs egentligen bara 5 stycken ingredienser. Det är lök, olja, vitlök, spenat och valfri smaksättning. Jag har valt dragon. Grilla löken hårt eller bränn av i brännare. Värm upp oljan riktigt ordentligt och sen är det bara att mixa. Det passar utmärkt till att dressa upp sommarsalladen med eller kanske en grillad i osten. Dessutom är den perfekt att frysa in. Det behåller både smaken och färgen. Det kommer bli en grym smaksättare. Och glöm inte att heja på mig i finalen den 16 september.